ringer till Andy Kalle då. Men det kan ju inte ha förbatt Kalle där och då kan han säga Kalle där kappa. Man ska nu där vi gör nu. Vad är det bara på där och vi kan han säga. Vad är det kan han säga? Det kan jag ta för Kalle. Han kan Kalle där stavar. Det är nog vad det är. Det är vad det kallar. Det är vad det är. Då var det pappa här, jag hade fått kan jag säga. Då var det pappa här. Han är palliga, pappa. Måste man kan vara då? Jag kan göra.
जीत मारेगी मम्मा उसे मत कहिए, गुस्सा हो रही है। कहाँ हंस रही है? हंसे ये समझ लगी था वैसे ही। Gracias.